Man kan ju tycka att man ska ta hand om det man ska ta hand om. Det man skaffar ska man ju visa kärlek och omtanke och vård. Och det har tyvärr kommit till min kännedom att det finns de som inte tar hand om sin. Det finns de som inte använder dem. Det finns de som använder dem som avlastningsyta. Jag menar, har folk inga känslor? Ah. Jag menar, nu skulle Claes Edvin må om han inte fick göra kyckling till exempel. Ja. Ah. Nu skulle han må om han inte fick fixa värme. Jag funderar faktiskt på att starta någon räddningsaktion. Rädda vedspisen eller släpp vedspisarna loss, det är vår. Eller... jag trodde inte det var så här illa faktiskt. Ah, nej, jag får lösa det på något vis. Nu ska jag vända på kycklingen. Då blir Claes Edvin så glad. Hej Claes Edvin, jag älskar dig.